Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi Førja Ungdomsra og Froskaparseder Førja. Velkommen atter til Sætna Tuman her, tja og Beinleies og rast 2. Og skrånen nå David Liva og Lesa i Førjon. Etter tilfæra vi prater med Rega Mikkelsen om olje. Og så vil Klumman av skrånen, en mye totter, så vi tar vi for først for ut det. Og at enda så området å bo i kommende vikskiftet der kjennes som en oppkommer. Ja, jeg skal lukke min av at vi har etter for en kapping. Og kappingen at vi skulle svære på en spørningen, skulle utbyggingar være okjøpes, eller det ok vi låne. Og de kunne enten velge svære via sms, av telefon 505 eller vi merker av åsøyne. Vi får akkurat første gest inn, som Jenny Jonsson til Krakesten, til Totten vid Liva og Lesa i Førjon. Så får vi da høre Pink, vi Just Give Me A Reason. Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Now you've been talking in your sleep, oh, things you never say to me. Oh, tell me that you've had enough of our love, Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts. We're not broken, just bent, and we can learn to love again. I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. I thought that we were fine. Oh, we had everything. Your head is running wild again. My dear, we still have everything, and it's all in your mind. Yeah, but this is happening. You've been having real bad dreams. Oh, you used to lie so close to me. There's nothing more than empty sheets between our love. Oh, our love.
Ja, vi har det här läget Pink som Just Give Me a Reason. Och men jag vet inte hur sånt där men man kunde gott tro att hon har finns inspiration från Sanchen till Carlan Benny. Nu kan det köra bil. Eller ganska omvänt. Jag hade faktiskt Benny var först. Men helt då att Pink sitter och lurar efter tonläget till Benny Heidskort. Det var inte nu inte. Nej. Ganska ett löje coincidence. Men ja, nu har vi den gäst här i studio. Välkommen Jenny Jonsson till Kraxten. Tack för det. Vi har bidit komma in här i studio till att du är läsande och i Höjdelom. Kan du säga lite mer om det? Hur är du är och så vidare? Ja. Jag börjar i 2012, efter sommarferien i 2012, och gänge i 3G nu. Och jag gänge målsligt allt. Och ta då börjar i student så behövde några fag som är kravt. Och så var jag öronge väldigt där så ett fag att chat och så 3G är flesta fagene valt. Och jag kan gå från att jag till dem har vi valt med 3 hastig och ett mistig. Så jag har inte sällan några friblockar, men jag har alltid väldigt stått till att De flesta väljer inte sådana hastig och ett mistig, ja? Det är inte vanligt, men jag har också valt det. Ja, nämligen. Men alltså, tog i Höjtland och bara handlar om skola, om man kan säga det så, är stora som görs forskjelligt. Så inte allt. Hur ser ni om? Vad är det? Jag har börjat i barn sanglagen som studenterskolan 24, Jesus Superstar och audition. Det var Jesus Superstar var som jag gick i första G och sedan sanglagen var så i häst men jag gick i 3G. Och det betyder att jag tog och det satt ganska essentiellt åter och i berg och i pron eller årskarteren från första G och 3G men det är en upplevelse av sig själv och nog inte känns för att känna att jag har nytt inne på det. Så du helt att du har uppnått alltså något annat som andra inte har och du... Ja, helt säkert. Och det är flera resor. Det är inte bara som vi bara sanglag någon. Det är flera som har just det resor och jag är glad för det. Nu sitter skolan inte på fyra och tycker skolan så är hatt för att de kanske inte lyckas gå till att göra lektioner och lyckas gå till att möta upp och så vidare. Jag har alltid inte känt att jag nog står hatt för det. Som lärare gör det, men som helt tycker jag inte står hatt för det. Nej. Okej, men helt du är finns den möjligheten är sen om du till dömes checka så det skulle nere och så vidare. Nu för exempel så låt det att alltså avståndens slutet så är av några negativa spaltne kompolt. Och jag inte kunna jag är chef möjlighet att just att lite tension sen och med ganska bo i landet. Så för jag är rätt gott höve att kunna göra någonting sen. Men du kan gott säga att säga att din enda station är öliga tattova. Ja. Och du skriver din senaste story uppgave, huvuduppgåvorna i Tjege. Som kommer att sända pronoläsningen. Så det är en äckliga tojande parser av Arnon. Vad för ämne har du valt att skriva om? Jag valde att skriva om fredliga kolvättingar. Eller jag har alltid upptäckt av, eller jag var upptäckt av i häst. Akkurat jag skulle välja ämne om att vad det är som gör att samhället minst och vad det är som gör att man som person är minst och som fjöld. Och så har jag gjort mig några tankar om skriva en ny vad jag vill skriva om. Men jag visste själv vad det var så spurt så sist mina vad är det som jag vill skriva om. Hon säger att det är kolvättingar eller brödingar i samhället. Och jag är inte gått att skriva om vapnliga kolvättingar. Själv om alla kolvättingar kunde ha avsprek av vapnen men det var alltså fredliga kolvättingar. Vad är så definitionen på en fredliga kolvätting? Det tar hon för fram tar man också att man ska främja en brödning utan att bruka våld eller härskap, att man lyckas som vi åren vill främja brödning i samhället. Så det krävs mycket tålsamhet i alla fall. Och vitan. Hur fanns du där så tillfälligt till uppgåvan? Jag har brukt några hemspeglingar. Och så har vi även brukt storfolk eller känt folk som har varit framt med så fria kolvättingar. Med annat har jag brukt Gandhi och så Mandela även. Och så bara hukt efter hur det har gjort. Och så har vi även haft samråd vid
vi folk som kanske har varit en parsa av en frivilliga kolvelting. Du fokuserar nog tänka på 8 trotjärner. Kan så gräs min fråga till liksom 8 trotjärsland. Ja, jag också säger att alltså när det är att man bryter ut att man inte ska göra som samhället säger och att man inte ska vara kvar under absolut auktoriteten. Och jag var också upptagen att man lyckas som ska bråta ur tui och be kanske lukka inte ta smörjin. Ja, 8 trotjärner. Ja. Och i 8 trotj, för kvart atali är lyckas som brott lina från föräldrarna, men kanske 8 trotj var han ta brott next större än det vanliga är. Och här gör man så upp vi tar absolut auktoriteten ner och valde en helt örvise livhjort. Som jag skiljer länon så är det så här känslan här som första som människan någon eller där huxan i nummer 4 så det är en filosofiska bakgrund. Här du brukar Habermas som är en känd filosofer och samhällsföreningar. Hur du brukt han? Hur är han tutningar Michel för akkurat heter? Jag vill lyckas säga att jag vet inte om det är filosofisk huxan för filosofi mest bara alltså kärlek till vidan. Men alltså man kan filosofera om vad det är hänt och hur det är hänt och hur huxan eller huxan någon 18-4. Men jag brukar ta med att han är helt säkert en person som har haft stora avskan av huxan av 28-kärnan. Vi vet inte att samhället är inte något som är absolut givet, eller så som man helt ganska för att det var goda givet. Men av tror att det är något som är människoskapt så ligger det eisen till bröting, att man kan bröta samhället. Nu nämnde du så dömene och på frivilliga kolveltingar, Gandhi och Mandela. Vad är det så akkurat här har gjort? Gandhi arbetade för rätten någon tja interon i India och för att inter skulle ha rej och sin egna lande. Och han fick fram, eller han ville ha att den där brödningen skulle få frivilliga fram, alltså frivilliga talmat att de skulle inte bruka vapen. Och själv då han ville ha så vilja och följa kör som man säger så svälte han sig självan. Och följa var så god igen att det gör som man säger lugga väl och så brukade han det som tä som ett vapen om man kan säga det så. Ja. Och när som Mandela här vi hans här flotche i Sydafrika här som han var parsa här började det att bruka sindra våld men han var som motståndare lugga väl skjult och tog fast för att i härskapen de brukade ju flotchen. Men så bara har vi att ta vilja bröda samhället utan vapen. Och kanske inte att tar man främjande kolvelting frivilliga så bryter man samhället men man kanske tar man gör vapnaliga så kommer kanske ärar mer konservativa krafter till. Ta nybryter man samhället och bryter det inte. Här har vi några dömer på frivilliga kolveltingar förrjön eller vi mest att du ger hemma helt du. Alltså vi där så går ju flott att komma från att det är inte konkurrens som är valde som är danskar att det är folkareje. Så i Norrland är faktiskt en öliga frivillig kolvelting färn fram till att hur vi själva några härskap är vidjande att folk ju finns reje. Men frivilliga kolveltingar alltså vi tar alltså kanske det är så stor bröting i första samhällen. Hon är färdig mer späkliga fram och inte är så stark som är sant ganska. Ja, vi då kanske var det inte flott att lugga kött in i senmodernitet som det här var ärstanne. Men alltså vad är det AH och just det här? Tror att det alltså för att skilja hur vi hemlisar det och om vi vill bryta hemmen hur allt ser ut så måste det skilja hur samhället ser ut åren och hur människorna har livet åren och hur brötningarna späklar för fram. Som kolveltingar eller som rak har ganska givet backsla att man är färdig att till och med så jag från grekiska godölten här levde man inte mer man säger sofistikerad eller blev det ganska bättre och var större vitan men man så för i myölt här man faktiskt finner backsla men så att vi rensansen och framöver så är man kommer fram till ett vidare samhälle.
Heldur du vi skulle ha fram och bröjt ett samflag eller helt Ja, helt rättvis rötch eller rättvis samflag rötch nu. Nej, det är inte rötch och är överbevisst om att man alla tunna man finner för något att finna det fullkomna samflaget men det där man ganska men alla tunna hålla av fram vid att vad kan man säga falsificera samflaget eller finna felen till att hvis man stäcker vid att ändå nöja samflaget så det man bara bort från en god samfällag. Så det är till nyste att det har granskat och skrivits upp. Ja, alltså man har bruk för att kritisera samfällag för att uppnå ett vara tatt via fullkomligt samfällag. Och Atla du där att läsa vad jag inom för detta möjliga samfällagströja eller filosofi. Ja, jag atla med att läsa filosofi. Så ja, det är det. Och då att bruka alltså till döms det som du skriver med sig uppgåvorna. Alltså ganska vad jag inom för detta och ganska skriva fler uppgåvor om det. Ja, alltså nu är det nästan livet tredje och tar man ner till hur man är i min ålder så har man alltid tendens till att vilja bjärga hem någon och det har vi snä. Ja. Så att främja fria kollegor det vill jag helst inte. Och du atlas där eller så var jag på en väg eller vad atlas jag att som är för det? Jag atlas mig först att färdas runt hemmen och så checka hur hemmen ser ut. Mamma säkert uppleva imiska mättnader för att fäda där. Ja, just så. Atlas du där att läsa i förrjön eller först utomlands? Alltså man då har man ölevel bygga förrjön och jag har alltid det är ett stälstäve som man det skulle läsa men om så vara det kommer kanske en större på eller en stor land det här som är alla möjligheter hej äste vilja färg utom alltså utom här land det här som jag kommer från till att jag vill så bara uppleva andra ting. Så det är inte bara till att det kommer ju förrjun att jag vill utlanda men till att jag simpelthen vill pröva vill söka hypen och pröva söka andra folk ganska för. Ja, pröva. Boy, du har en spurning? Ja, så faktiskt till något helt annat. Nu sa jag sort ett gott videolära näten True Love cha Iver och minns mig alltså var det två som var hej hörs like låt nu ut i videoläran. Ja. Det var det. Hur spelar det sen? Jag var faktiskt till en upptaggrund till en film för 12 år sedan som jag inte slapp i. Men så har jag kontaktat med Atter och spurt om vill i hesen filmen True Love. Som videolej så är bara ett projekt av filmen faktiskt. Så. Ja. Är det så en stor film för sig eller? Ja, det är en stor film. Och vet ni när han vill ja, han vill sånt i april och i Danmark. All right. Jenny, har du några lite trätt? Inte som så, jo bara att man ska ta chansen och alla möjligheter som man har i sin utanför skolan. Yes. Så för jag tackar dig för att du kom i studio och inte där gå ett framöver. Tack för det. Boje? Ja, vi kunde alltid minna vi har jag ser Kapinsen Shokon, till kunde alltid sända SMS in på 505 eller skriva AO-syna på Facebook. Och spårningen är om det är okej vi att läsarstolen vill lagt runt lån. Yes, vid ända så hesa samlingen vi Fallula out of it. I could love without having to fear. Baby's fingers gotta burn, baby came too near. You'll never know all the trouble I've got. Still haven't slept and it's 7 o'clock. Everything I have, I could lose it in this fight. Somebody gotta tell me that I'm gonna be alright. Oh, it's crazy. It's crazy I've been here. I'm inside my head. She said
searching for sunlight, a winter inside, thinking in circles I cannot abide. Baby, make me warmth, all the snow inside of me, overflowing in my eyes, turn into a sea. I'll never know what I'm capable of if I don't go where I'm scared to be lost. Hope I'll find my way when I'm going through the night. Somebody gotta tell me that I'm gonna be alright. Oh, it's crazy. It's crazy up in here. I'm inside my head. How do I get out of it? Oh, it's crazy. It's crazy up in here. I'm inside my head. How do I get out of she said, honey, and then he said, honey, you're on your own. You're on your own. Psst. Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Froskaparseder Førja. Veist du at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys så du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. Og til fremme for leseromkurve i Førjen. Og en løsning er så vel jeg Out of It for Lola som vi der hørte. Og nu er vi altså kommet til den som vi kallar for Olie. At vi hesa vikna har vi finnet Regva Mikkelsen å komme i raserommet. Velkommen, Regva. Takk for det. Det første som vi også spiller det om, det var at du nevnte i Sørtvik at de hadde en dist mot tykkere, ja, om man kan kalla det så, herreste kappinger det, senest av frutja det. Hvordan gikk det, og... Ja, altså vi spalte mot under noen, og jeg vil si at det så er at vi har spalt en dist mot den åren. Her har vi vunnet 5-3, men som er rett, og var vi... ja, da var vi ikke beinleis pressa men vi dist noen nå frutja dagen var vi vårt her, jeg synes bedre mannar vil du møtt og i början var vi ikke mer pressa enn den første disten men vi vunnet så disten allikevel 4-2 her vid 18 av början 18 synes så sløva början kom att se då kunna disten rymliga fast vi kommer som så runda kött fram om 2-0 i första halvlek. Här Högne Klein Olsen och Julian Johansen skorar kvartsmål. Ja, och faktiskt helt stort att han har halvlek kommit så fram om 3-0. Att han har reducerat i undre till 3-1. Här var det inte en paus i dysten här, det var inte stilt. Så alla stannar väl till någon och ta Jacka bara sin dator fram. Inte nämnvärt att ta upp här. Och ta var så bänt åren att Peter Johansen och Jackon skorade till 4-1. Öliga flott mål faktiskt. Ja och så ända i distren så att till sist 4-2. Vill säga vet uppe på vunnit. Jag vet inte om Åsbjörn vänjer inte under någon samtidigt med men det vill jag med. Ja, look with det. När är nästa distrikt att gå?
Nästa dyster som nu bant vi nästa dyster inte för den 3 mars till Kappingar början tar vi akkurat Kapping och vi spelar mot NSOI hemma vid Gundadal till så lejer den 3. Det var spännande att se hur vi kommer igång. Och det är Gidal. Det är framme i Stridal, ja. Att som vi nu var det sista vecka och ta oss nog snack om Oli som helt. Men vi kommer ju in att det faktiskt har ett kvinnlig. Nej, nämligen, vi tar alltså rätta stånd och några kvinnliga träd manslinjen och här är så vändningar samtidigt här som vi vänjer till så månader och mycket där klockan 1:20 och där dryckvart här och något hänger i och tar Kapping börjar den 4 april så här må vi se att här är välkomna vänja. Och det var som sagt från 9 till cirka 11 månader och mycket där. Hur snägg var jenter här i Italien? Som lyckas som då jag täljer mig fram till här bara inte är det nog en 15-16 jenter. Vi kan gå på flera till själv som kunde allt och så vidare så det tar vi flera först eller mer först det är säkert. Är det en till som är vänjer här ett land? Nej, här är det tvär som lyckas som ha arbetet här i Rem. Det är så Johan och minst faktiskt helt klart in att jag känner en Charlie. Men det är Johan som är väldigt i studion för det. Hur är så vi seriositeten och hästlinjen är det svårt till det som är manslinjen eller är det mer seriöst eller mindre seriöst eller hur är det? Jag vill säga att det är något må vara något det samma det är för stortlagar och ja det vad man gör det till ta dyster är det sjönde hatblå av allt någon och så vidare men till vänningar hon har idag och ja det är det. Får jag när sen bjöd öl att han har dyst. Det har bara haft en eller två dyster än så men hvis det kommer så länge så är det den samma mannagång den ja. Så det är ganska akkurat för teman. Ja, så låter det inte attraktivt att lugga vatten. Du vill ju huxa där för att prova? Jag vet inte, alltså är det för amatörer? Ja, det är det. Det är bara att komma att här är inte mask som så. Nej, jag kommer ganska huxa mig. Checka det ut. Ska vi där börja? Ja, fotboll till det här, alltså jag har spelat en fotboll själv förr och jag är otroligt väl tymmad där, men jag har så jävla alltså tymmad av vad mer. Jag har simpelthen inte plats för en tymmad av att jag får en vänje 5 för den här filmlike och så är vänjer om man har ett färd för den här veckan. Och så är det inte skola ting och man ska helst säga snäva plats en liten part till det sociala. Det sociala, ja. Det var alltid, det kommer alltid så stretchat. Men kvardelt är det kvinnlig i SN3-delt? Det är ju det är delt och kvinnodelt i allt det. Ja, 90% det. Men alltså till den 3 mars modern så ta kunde öll komma hit så vi tar öl och det bunchen så vi det är inte pengar för att bjöa en av det. Så du säger till då alltså kvinnliga till 90 år till att skaffa några kappingar kvinnliga år inte? Nej, till 90 år till några 90 bra och så det har vi ju ordentligt just det kunna vara vant under en. Inte ordentligt, nej. Jag har helt kört affärer och vad stöj är till delten. Vi har kört hukt in i det, men nu sätter vi dock fyra bara att röna det. Och så såg jag vi kan ha blivit till. Rekve, är alltid vi för att tacka för det, att du kom till studion. Ja, ta oss lite. Och jag ska ta en sang om vi får göra. Jo, jag har gjort det vi kallar Sanjin the Balcony, The Rumor Set Fire fra. So your mouth tastes like
sense no fear. And your mouth tastes like sunshine, baby, but your eyes are all cool, buried in my arms. And everything matters for seconds, we fall to the floor. Yes, det var det balcony chat the rumor set fire. Nu vi kommet til den nødja totten i sendingen som heter Klumman, og Klumman for først for i det. Og det er såleis at om du hever okkur samfunnslitt at grenja om etla at glias om, så kan du senda okkur en klumme inn og Facebook-søyna, som skal være omlai 1,5 til 1,4 og du sånn de anonymer, og så får vi et omkring til å lese klummene opp. Og jeg spør det en som skriver inn, og vi da finner en jento å lese klummene opp. Gåan dagen, jeg det alt røvut. Jeg ikke gammel, heller ikke ung, men ankerstene mellom 0 og 100. Jeg ikke av ironiska huksnerhotta haskolanen i havn. Framiver kommer jeg at sia og skriva noen år, som heva vi føresk virskifte at gjøre. Jeg det purasta oheft, purasta objektiv, akkurat som Katrin Pedersen. Men nokko med, det avhåverdare at tåsa om politikk og tilflytting. Det jo tversyr av somosøk. Politikere tåsa ikkje om anna enn tilflytting. Folk rymmer av landnån, ungdomren rymmer exit fyrjar. Ongen kvinna at kvia, at fua. Heldur han såkallaje trender som så trendgjør fram. Verur ta omøvlet tja månen at få løyde. At brunta. Ikke utan så at man løydes sjeikalige mensjonisten Johan Dahl. Ta, sier serfrøyngar. Men jeg jo ikke serfrøyngar. Gentje bara ui stilvun, leison, joggingbuksun og ja. Så sjálvan en av minstrota trøtjo som omma under Sandøyatunnelen hever bonde. Vi kvørst hongur prinsren itst av munnvikanon. Såleis Jeg bara en vanlig jenta som ikke hever skil for samfellags etla boskaparfrøye. For Hermanne Oskarsinne etla Johannes Jakobsen. Te kloko. Te etla øyrasunde. Jeg har bara øyre og nekra foar lokalar heilatskikner som lykka så svikaligar som toskren av langgrunnen. Vi kvørst funkar, vi kvørst skilløse. Samma gjer. Bygg vi jo i fyrjon. Merda ma vel a lusta etter utvarpnån. De vita så vel. Særlig fredagen, ta visste Sigmar Blaberg at sia at politikerne hadde funnet Sverige på hvordan vi får ung at flytta heimater. Framiver skulle de kloko lesande som byggva i utlandet, som de einaste som kunne djeva fyrjon neka i framtiden. Få trutjar og kjepes flåferaselar om året. Heromframt skulle de hava skatta og stolsfirmoner til annars komma til ikkje atter. Kvørst til G etla Olasøgon. Ta, sier politikerne. Tøyskild må vi bruke allar penganer og paneerslige ungdommaner og utlandet, så de får oppatter bedre sømter. Fri alt og verene må utesetterne få enn flere firmoner og månande flere avgåer enn de som leser i fyrjon. Det sier seg selv. De har rett til bedre omstøver enn de av fråskapersetren i fyrjon. Annars kommer de ikke heimater. Ta i hørtigheta for toskaner og i heiland at svimja. Okkurst har vi lært. Attor hesafer vil ikke huksa om okkon som leser i fyrjon. Politikerne vil slett ikke bøta om omstøvnar til lesande i fyrjon. Viter du ikke avhåverd, du vet økje ikke om tilflytingsina. Ta gjør lesande i utlandet her etter måte. De flytta heimater. Vit som liva og lesa i fyrjon jo heima. Tui ongen orsøk at djeva okko neka. Ongan fera sel, ongen neka. Det kan tidjas løye, men bare toskøtt. Ongen serfringer. Kan ikkje si at dem i måte. Tui det så sintet dem kloko og utlegt. De hava det så streve, og de som må hava hjelp. Annars trivas det ikkje. Tøyskild må vit som liva og lese i fyrjon strujas videre. Ikke grenja, men betala. Vit må vise samhalsfeste og brørele, til annars kommer til kloko ikke heimater. Besto helsaner, alt røvet.
Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja. Hatta var läge till förska sångkvinnan Guri Hansdotter som kallas Stjärnor. Kan sitta med den? Ska vi inte för ta några av SMS-bonus som vi då finner? Jo, vi då finner vi mörkar till transporten vi sände ut för sändningarna som var skulle uppbyggningar vara åtköpes eller är det okej vi är någon lån. Men först och främst så såg jag ett fritt sms här som skriver gosse gånger vid Facebook-profilen och kör räck vad hesa för. Ja, räck vi han rebest och kör för ut och studio. Så jag vet inte om man finner vinnaren på en adress för. Det var inte senast så kom man in och säger från så ganska lite adress för. Så då vet vi säkert om man har lött då. Ja, ska vi tacka Onkel Maris Justice message också? Ja, här är nöker som här lämnas ett sms som säger och ja, här säger nej, jag gör inte. Det vill vara en darager att omlägga stotningen till lån. Ja, och så är det en som är alltså nummer 4 det center det är mer än okej till pura bant att det är till lån. Ja, här är så en som säger självan skall en läsande rinta självor skiljer sig en från tjoel det vill ha en annan rinta ta tejperjas för att man ska klara sig självan. Ja, det var en seriös prick. Ja. Vad man lustar igen. Och så är ett annat här läsande är inte en utrustla men en uilova som kommer flerfalt att. Vi skulle inte få folk att ta en uppbyggning men helt ett första motor ett dem till att uppbygga sig. Ja, jag hade jag som ett förnuftigt argument där. Ja, det hade jag sin själv. Men Marian, ska vi färdas in till vikskiftet? Ja, vi har var Sindra och tilltökon här.
Vill du börja, Boje? Ja, her er faktisk et tiltak i kvöld som jeg selv godt kunne huske meg affære til. Nå kan det tyvärr ikke, men det er skoltkår som kjipar for en feit om kundakvöldet i SMS. Her det er alt mulig, her lømmes avslått av vøren, og så er stendig her på en det som jeg leser av Facebook-søgene, at det er italiensk bord, svøk til på, vinningar, DJ, motortips, og så bjør, førje bjør også kallt. Ja, det lyser som det gælder kvölden som var i Søsvig og for konefolk. Nå hører man det kanskje. Nei, ja, så er det en utgåkonsert neste vik på, ja. Ja, det er Jens Marne som just til junior til Fløvjord, og ja, han taver i Norrland hos noen torsdagen 16. mars klokkan 19.30. Og hette så den just utgåvan så han kom ut vid The Right Way som kom ut i 2008 som är personliga alltid är en öliga god flow. Annars alltid jag som går vi med så själv om det 60 över schack flyer för det att det Down syndrom det är allt så Down syndrom det är. Och det är tilltag i Öström klockan 5 och det är faktiskt nu om 2 minuter. Och det var helt att skulle ha blått neglarlack på iOS-ne. Och det sitter jag sen här. Vet du som blått neglarlack på igen? Nej, jag fann inte någon blått neglarlack. Så det bara är som sitter med blått neglarlack. Men ja. Men ja, annars så lejer Rex ju iOS-ne. Nej, lejer Rex 28-3 mars i nästa vecka. Till jag sen har vi postelota biljetter till här sen den snällt till som har skrivit in och vi måste ha spurning. Men där kommer vi ner in i nästa vecka. Då jag första tilltaget är ju höstkvällt 8:e och 3 mars tar spelet på 5 podd Rex. Ja, och kostar 100 kronor. Ja, 100 kronor på kvällen. Så det som vinner där är helt och spara 200 kronor och släppa till 2 fightball. Ska vi läsa några fler SMS här? Ja, här vi tar väl listet. Ja, här är en som säger att uppbyggingen ökar BTU, alltså brutto tjåar urstögna tjejfallda. Och att säga nej till ulöna är inte byggve. Nej, det må man säga. Och jag känner eisen också om att unga tjåvalde. Unga tjåvalde har vi tås om kanske att omlägga uson till en depositumskipan. Kan det en grej för att du? Nu är det inte väldigt skärmare. Men i halde tojen hon vi är en undan någon. Ska vi föra om det och ja, jag halde det. Vi vill tacka alla som här var vi mest där. Och vi får finna 2 vinningar eller 2 vinnare på ett sändningarna så kontaktar vi till. Och vi ända vi är någon fighten sent jag alltid showboy. Det var Bob Marley vid Buffalo Soldier. Vi hörs nästa vecka. Buffalo soldier, dread like a rasta. It was a buffalo soldier in the heart of America, stolen from Africa, brought to America, fighting an arrival, fighting for survival. And he was taken from Africa, brought to America, fighting an arrival, fighting for survival. Said he was a buffalo soldier, dread like a rasta. Buffalo soldier in the heart of America. Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Froskaparsetter Førja.